De är inte jättebra. Nej, alltså hög, Fat Princess har ju ganska hög score i alla fall, men hälten var ju punk. Inte så hög jämfört med dig. Mm, precis. Alltså jag kan inte fatta, vi gick ner bälte på grund av spelet stampade, alltså jag hatar det ändå så. Vi gick ner massor, jag tar skit. Ja, de måste uppdatera det jävla spelet. Vilket bälte är vi nu? Nu är vi fortfarande på lila. 78 är jag på, 9 på 50 någonting. Ja, 52 kanske. Ja, 52 eller 56. 56 tror jag ni var på. Nej, Link, du slog iväg! Sorry. Sorry. Fan, fan. Nej, jag tror att level 3 är inte bra på min stora bana. Eller menar du din level 3? Nej, din. Jaha, nej. Min level 3 är ganska dålig. Jag ska pröva att spara. Nej, vi väg kommer. Jag ska pröva att spara. Jag är liksom såg du. Oh yeah, double kill. Varför står han bara? Linn, jag lurar han. Specialare mot mig. Det är långt. Sen han missar. Hej. Jag vet inte om micken. Han prövar bara micken. Ja. Oh, ta den där då. I took it. Now I'm gonna kill. Ah! Oh shit, det där var nära. Jag spar till level 3 så dör jag. Gör det. Jävlar vad mycket mäter det som trillar av. Ling. Ling. Ja. Vad skulle du göra ifall du mötte, du vet, Spike? Och sen får han skjuta fri efter en halv sekund. Helt randomly. Ja, jag får väl ta då. Du är den enda. Du är lika Spike. Direkt efter han har använt supern. Det är snart. Så får du en ny Super 3, vad gör du då? Ja, då säger jag HACK! HACK! Okej, dampa lagom. Okej, dampa loss nu. Du kan skjuta med den också. Ja, men hur skjuter man? Jag vet inte. Jag spelar aldrig Kratos. Testa runt. Jag prövar. Stå! Vi kastar Kratos. Du har... Ja, du spawnkopplar då. Jag har ingen aning om hur jag skjuter. Wow. Ja, gör det. Du tar hans från min bak. Jag ska ta hans från min. Jag ska döda någon. Nej, fel håll för fan! Jag fick inte double kill. Nej, jag fick inte double kill! Jag trodde det var du som dödade honom. Jag trodde också det! Ja, vi var där då. Jag fick bara två.